Hej och välkomna till årets Europaforum. Mitt namn är Ebba Bjerkander och jag jobbar på Central Sweden European Office med energi, klimat och infrastrukturfrågor. Och jag har fått äran att leda årets Europaforum tillsammans med min kollega Thomas. Hej hej, jättekul att vara här. Superspännande dag tycker jag. Jag heter Thomas Högman och jobbar på Region Gävleborg med finansieringsfrågor och framförallt internationell finansiering eller EU-finansiering. Och det vi ska ha här idag då, det kallar vi ju för Europaforum. Men vad är det för någonting egentligen? Det skulle vi egentligen fått höra Jan Bohman berätta för oss, som sitter i styrelsen i föreningen Bergslaget. Nu är det tyvärr så att Jan är sjuk idag, så jag ska försöka förklara lite kort vad är det här för någonting egentligen som vi ska göra idag. Ebba, du får rätta mig som har varit med länge för många om det blir fel här. Ja. Men det är i alla fall så då att Europaforum är ett årligt evenemang som arrangeras av föreningen Central Sweden tillsammans med Intresseföreningen Bergslaget. Och vi försöker plocka upp en aktuell fråga på EU-agendan och knyta den till den regionala och lokala utvecklingen. Så i år, när vi hade en diskussion om vad vi skulle göra för någonting och kom fram till det här temat, Ebba, då var det inte lika solklart att det var så aktuellt som det faktiskt har blivit nu när vi kom till december. Vi började väl prata om det här i mars. Ja, precis. För temat i år är ju då energiförsörjning. Och när vi pratade om det här så var jag, men tänk vilken situation kommer vi vara i november? Kommer vi ha planerade strömavbrott till och med? Det är ju tack och lov inte riktigt så illa, men vintern är inte över än. Vi får se. Nej, jag ska inte vara så deppig. Men det är ju i alla fall en högaktuell fråga. Så vi ska ju ställa om. Vi har påbörjat den här omställningen. Vi vet att vi kommer behöva mer elektricitet. Vi behöver elektrifiera väldigt stora delar av samhället. Och det betyder att vi behöver mer förnybar energi. Samtidigt behöver vi också då energieffektivisera och använda energin på ett mycket smartare sätt. Och så då behöver vi fasa ut de fossila bränslena. Och här såklart så blev det ju ännu mer angeläget med Rysslands invasionskrig i Ukraina. Så det är bråttom. Och allt det här behöver vi då göra. Och det betyder att vi behöver mer innovationer. Vi behöver satsa på ny teknik. Och det här är ju det är vindkraft, solkraft, vätgas är någonting vi pratar väldigt mycket både här hemma och på EU-nivå. Så det ska bli väldigt spännande att höra de olika talarna idag om olika infallsvinklarna vi har på det här ämnet. Just det. Vi kör lite praktisk info och genomgång av schemat innan vi börjar. Det här är då ett helt digitalt webbinarium, så det är egentligen som att ni sitter och tittar på tv där hemma. Ni kan inte räcka upp handen och säga någonting i sändningen eller så. Däremot så kan ni skicka ett mejl till Central Swedens infomail, info@centralsweden.be. Och om vi tycker att er fråga är tillräckligt intressant så plockar vi upp den. Vi hoppas att den här dagen också kommer ge uppslag till idéer om samverkan. Kanske med någon av panelisterna som ni snart kommer att få träffa. Om ni vill komma i kontakt med någon av dem från dagens seminarium så kan ni också höra av er till samma infomail. Så löser vi det. Nu ska vi ta en titt på programmet. Flyger programmet bakom oss nu? Så jag kan liksom peka på det som en meteorolog. Där har vi det. Där har vi det. Jajamän, perfekt. Vi hälsar välkomna just nu då, utan Jan Bohman tyvärr. Sen så kommer vi börja med att titta på den här stora bilden. Energi är ett aktuellt tema på EU-nivå och politiken står inför stora omvälvningar då i och med den här energikrisen som har olika rotorsaker. Simon kommer att ge oss den stora bilden och det blir på engelska det här första passet. Sen så kommer vi tillbaka hit till Sverige lite närmare och Thomas Tangeroff som är programchef på Institutet för näringslivsforskning kommer prata lite mer om hur väl energimarknaderna fungerar i Sverige. Eller inte väl då kanske i vissa aspekter. Efter den här mer generella överblicken, 2 stycken duktiga personer som pratar om det här från ett kanske mer akademiskt perspektiv, så ska vi till praktikerna och hälsa på västerut. 2 stycken framstående regioner inom energiområdet med lite annorlunda förutsättningar än oss men också mycket gemensamt. Kul att se hur de jobbar i Wales och Skottland
på regional nivå med utveckling helt enkelt av energisystemet ute på öarna. Och sen då så flyttar vi hem igen till våra regioner och avslutar med att knyta ihop ett panelsamtal med våra regionala strateger här. Och sen så kommer tyvärr inte Jan Bohman då att avslutningstala, men då får väl vi hitta på någonting, Ebba, vad tror du? Ja, det ska nog gå bra. Jajamensan. Så, vi har ju då någon minut före här, men vi ska väl egentligen hälsa Simon välkommen. Ja. Är han... Do we have Simon? Are you with us? No? Oh, great. We can't hear you yet, though. Now? Yes, there you are. So nice to see you. Welcome to Europaforum. So you've done research on EU energy policy and Russia especially. So it's going to be really interesting to hear your point of view and also the EPC's take on this whole situation. So thank you and for being here, and the floor is yours. Yes, thank you. Can my slides be put up? I also hear a bit of an echo when I talk. That's not for us, at least. We're trying to fix it. I think I hear myself and through your mic. Oh, yeah. I'm looking at the technicians and hopefully. Is it? Let's see. And also if we can get your slides. Well, anyway, you're in Belgium. How's the weather? Sunny a bit. Ah, nice. Nice. It was actually it was still dark when I got here, so I don't know what how the weather looks. It's cold and crispy, and there's snow, which is really nice. Exactly. And how are the energy prices in Belgium? I think a bit worse than in Sweden, right? But yes, okay. So I can start. So I have my slides also. Do we have yes, so good morning everyone, and thank you to Central Sweden for having me at this webinar. So my name is Simon Dekeyrel, and I'm a policy analyst at the Brussels-based think tank EPC, European Policy Center, where I focus on energy policy and climate policy at EU level, which, as you will all know, are currently not in, which are currently is a very hot topic. So in today's presentation, I want to focus on the ongoing energy crisis, and more specifically on what caused it, on its consequences, on the policy responses at EU level, and also on what the implications are for the Green Deal. So first, I want to talk a bit more about how did we in fact end up here. So this is, I'm trying to go to the next slide. I also have it on my phone, but it's not working, I think. Okay, yeah, thank you. So yes, so how did we in fact end up here? So as you may know, the EU is a net importer of energy. All member states are dependent on imports to satisfy their energy consumption, with 33%. Sweden, as you see on the right side on the chart, is actually on the lower end of the spectrum, but almost a majority of the member states depend on imports for more than 50% of their energy consumption. And for the EU as a whole, this import dependence, this energy dependence rate amounts to 60% of total consumption. Next slide, please. So this import dependence in itself is not necessarily a problem. If
the dependence is diversified, and you rely on you have reliable suppliers. This is not necessarily a problem, but of course, with the EU before the war, was heavily reliant on energy imports from Russia. You see, for instance, in 2021, 27% of the oil imported by the EU came from Russia. For coal, that was 64%, and for gas, this dependence amounted to 41%. So of all the gas imported by the EU, 41% came from Russia. Especially for gas, this is problematic because gas, unlike oil and coal, cannot be transported as easily by ship, and is more reliant on fixed infrastructure like pipelines. So for this, this is much harder to switch suppliers. Next slide, please. And so, of course, Russia had already shown since 2006 that it was in fact not a reliable supplier. In 2006, it for the first time already interrupted the gas supply to Ukraine, and in 2009 again. And then, of course, in 2014, we had the annexation of Crimea by Russia. But what happened in the EU, the dependence on Russian gas through this period, in fact, rose from 2010 to until the war. The dependency rate on Russian gas, in fact, rose. So not much was done by member states to reduce their dependence on Russian gas. With, of course, the bigger member states like Italy and Germany, who were the most reliant on Russian gas and did not make lots of efforts to reduce their dependence. And then after the Russian invasion of Ukraine, as you see on this chart, so where in 2021, the share of Russian gas in total EU gas imports was 41%. In October 2022, in October of this year, this had already declined to 6.6%. So as the war started, Russia started gradually reducing the gas supplies to Europe, and from June it cut off multiple member states. And now the percentage of Russian gas, the share of Russian gas in total EU gas imports, is much lower than it was last year. Then, of course, how has this been compensated in the EU? Through energy savings in industry and also by households, but mainly this Russian gas has been replaced by much more expensive liquefied natural gas, or LNG, from the United States, but also from other sources like Qatar and other Middle Eastern countries, gas suppliers. And so what then has been the consequence of this rapid reduction of Russian gas supplies to the EU? If you can go to the next slide, please. Then we see that the European gas prices have shot up as a consequence of this reduction of Russian gas supplies. You see from March, but already in fact before, the European gas prices started climbing. And then in August, this peaked at 350 euros per megawatt hour. This is maybe a bit hard to put into perspective, but the average price from 2010 to 2020 was around 20 euros per megawatt hour. So 350 euros, that's more than, that's almost 17 times as the average price of the previous decade. Now, as the storages in most member states have been refilled, the prices declined a bit. And of course, we had a very mild winter, which also helped a lot. The prices are now at 138 euros per megawatt hour, which is
already significantly lower than the peak in August, but is still much higher than the averages that we saw the previous decade and the previous years. Next slide, please. And so this has also had a direct impact on the electricity prices in Europe. Left, you see the electricity prices for each of the member states except Scandinavia. I don't know why they were not included actually in this in the left map. You see the prices in euros per megawatt in January before the war had started. And then on the right, you see the prices of today, which, as you see, for most member states are almost 4 times as high as they were less than a year ago. An exception is the Iberian Peninsula, so Portugal and Spain, where you see that the prices are pretty much the same as they were back then. This is because also these countries, where these member states were allowed by the European Commission to impose a price cap on the gas used in electricity generation, which which has kept the prices lower. Why were they allowed by the European Commission to do this? Because they are in fact quite isolated from the other member states, and they are sort of an energy island. So they are not really interconnected with other parts of Europe with their energy infrastructures. Next slide, please. So then we see that prices have in fact exploded, which has of course been hugely problematic for European industry, for businesses, for households, and is also driving increasingly worrying levels of inflation. So then what was the response at the European level? So a first component of the strategy or of the reaction by both member states and at EU level is energy savings. So EU member states have already agreed at the European level to voluntary targets to reduce their energy consumption. In July, they agreed to a voluntary target to reduce their natural gas consumption by 15% compared to the averages of the previous 5 years. And in September, they then agreed to a voluntary target to reduce their electricity consumption by 10% compared to the averages of the previous 5 years. So the weakness is, of course, of this mechanism is that these are voluntary targets, and that member states are not bound by these targets. But when we in fact look at the efforts that member states have made, we see that they have in fact reached these targets and even exceeded these targets especially the last 2 months. You see left on the chart, you see the average gas demand for the previous 3 years, and then on the right you see for each month you see the gas consumption, the average gas consumption in EU member states this year. So you see that especially for October and November, there has been a huge decline in natural gas consumption in the EU. In November, for instance, this amounted to a 23% reduction in compared to the previous years, which is quite a significant exceeding of the target that was agreed at EU level. So member states have in fact made the effort to reduce their natural gas consumption. Of course, this would at first sight this appears to be a good thing, but of course there are other factors to be considered as well. For instance, what are the underlying reasons that the natural gas demand has declined in the EU? If for instance we see that
there is an ongoing deindustrialization in many member states, and factories have in fact had to shut down because gas prices have been too high. So that the main reason for these declines in natural gas consumption has been demand destruction. Then of course that's not necessarily a good thing when this has been driven by behavioral changes, by people and also by businesses making conscious choices to make their energy consumption more efficient. This is of course a different thing. So but definitely you see that an effort has been made across the EU to reduce gas consumption, which is the first big component of the EU strategy to reduce the dependence on Russian energy. Next slide, please. And then a second big component is an acceleration of the rollout of renewables across the EU. So in the Commission, in May, the Commission proposed a plan where it proposed, for instance, new non-binding EU targets for the production and import of renewable hydrogen or green hydrogen, and also of biomethane. And now there has also been there is an upcoming regulation to shorten and simplify national permitting procedures for renewable energy projects. This has not yet been adopted, but it should be adopted actually next week at the council meeting of the EU's energy ministers. And this regulation would make wind and solar projects would be declared of overriding public interest, which would mean that the burden of proof for environmental protection would shift from developers to public agencies. So whereas in the past developers had to prove that their that renewable energy projects did not have a harmful impact on the environment, now public agencies would have to prove that renewable energy projects have a harmful impact on the environment to block the permitting procedure. But there are still many unknowns, and the devil will be, as always, in the details. For instance, there is still discussion on whether this will apply, this overriding public interest, this will apply only to new renewable energy projects or also to renewable energy projects that are already in the pipeline, and that's a significant amount in many member states. So projects for which the procedure has already started, but which has not yet, but where there is not yet a final decision that has been made. So, and also, of course, an important factor to consider is what will be the timelines, for these permitting procedures. So it's still to be seen, and we will soon know next week whether how relevant this will in fact be. But definitely, this is this, if implemented well, this could be this could significantly accelerate the rollout of renewables across the EU, because currently permitting procedures, national permitting procedures in member states are a very big obstacle for renewable energy projects. The average is above 5 years, and this could significantly reduce that amount and make these projects operational much sooner than was previously the case. Next slide, please. So apart from these elements, there has of course been financial support also to households and businesses to shield them from these rising energy prices. So member states have implemented a variety of national measures to shield vulnerable households and also their worst affected businesses from the soaring electricity and gas prices. So this has included VAT reductions, energy tax reductions, also price caps or regulation
or price regulation for retail consumers, has also included transfers to vulnerable groups, and many other measures, such as also, for instance, windfall taxes on profits of energy companies. And since September 2021, this support has amounted to 600 billion euros in the EU in total. Of course, not all this funding has already been allocated, but for instance, in September, Germany announced a huge support package, which would earmark 264 billion euros to German businesses and households, which sparked a lot of controversy, particularly in southern member states and southern European member states, because they argued that the support package would distort competition on the EU's internal market. So apart from this, the fact that these are all different measures and implemented in different ways in the member states, this can distort competition, and of course these amounts also put huge pressure on public finances of member states, and these public finances are of course already strained from all the support that was provided during the pandemic. So while targeted support is definitely necessary for vulnerable households and to the worst affected businesses, many of the measures that have been taken now by member states, in fact, such as flat tax reductions, also bring support. There is a lack, in fact, of targeted support, and lots of the support that has been provided now is not really targeted at the places where it's needed most, which risks undermining their effect, because as for instance these price regulations, as you bring down the price of gas, this will of course increase consumption, which in turn will exacerbate the shortage of gas on the European market. So these are measures which are necessary but should always be targeted, and as they are currently implemented, we see sometimes that they are not very and not implemented in a way that they will actually reach their goal, and could potentially also exacerbate the energy crisis. Next slide. So, and then another big element that we have seen, and where member states are again in the driving seat, just as for the support measures, while the EU has written guidelines for member states for the ways in which they can support, or like non-binding guidelines to which they should adhere when developing support for businesses and households, so that they don't distort competition. But okay. But member states are, for a lot of these measures, they are very much in the driving seat, and this is also the case for infrastructure development. So we see in many member states, in Germany, Italy, as you see, in the Baltic states, France, we see lots of new investments in LNG import infrastructure in the EU. While this can of course be justified on the basis that all the Russian supplies that we previously had are falling away, and that we will have to replace this by additional imports of LNG from the US and also from other places. These again are not very coordinated at EU level, which is a problem, because these risk
this risks, again, unnecessary investments in fossil fuel infrastructure, which also risks locking the EU into fossil fuels longer than we would have hoped, because these import terminals, as they say, for LNG, these are not operational immediately. Of course, they also have to go through a whole lengthy and complex permitting process, and this can also take up to 5 years. So this is also not an immediate, not such a short-term solution as it is sometimes proposed or justified. Next slide. Trycker fram den, Mattias. Ja. And so another thing that has been done by many member states is many member states have postponed the deadlines for the phase outs of coal used in electricity generation, or have brought non-operational coal-fired plants that were already in disuse back into use. So this has been done in many member states such as France, Germany, Hungary, Italy, Romania. And another thing that has been done is regarding nuclear energy. Some member states have accelerated investments in new nuclear capacities, such as Czechia and Poland. And I saw that Sweden also investigated to extend the lifetimes of some of their nuclear reactors, and other member states have already in fact extended the operational lifetimes of existing nuclear power plants, and have extended the deadline of the phase out of nuclear energy. So Belgium and Germany are, of course, the most prominent examples of this. And then the final slide. So the conclusion, if we look at all the measures that are taken at the European level, so on the one hand, we see that lots of efforts are being made to save energy, to reduce gas consumption, to accelerate the rollout of renewables. But then we see also that measures of support are being provided to households and businesses, which may potentially be counterproductive because they are not targeted. And we see also that member states are investing in new gas infrastructure, are not doing so in a very coordinated manner. And then also we see that member states are bringing back coal plants that were previously out of operation, and also extending postponing the deadline to phase out coal in their electricity mix. While of course sometimes this can be justified if this means that less euros will end up in the coffers of the Russian government. At the same time, we have to make sure that these do not result in locking in the EU's energy systems into fossil fuels, which may harm or undermine the objectives of the Green Deal and climate neutrality by 2050. Thank you. Thank you, Simon. That was really interesting. Would you have anything to say about how is the next winter looking? The winter 23-24. I know we spoke about this. Is it looking better, or are we yes. heading to even worse conditions? Well, most analysts fear that the next winter will actually be more challenging than this winter, because for this winter we actually we could count a lot still on Russian gas supplies, because until June we still had practically normal supply from Russia. And then next year we will have to source much more LNG. We have to count much more on Russian LNG than not on LNG from other sources, on non-Russian gas, than this year. And for instance, if we see the Chinese economy reopening, and if they would also start to compete for this LNG, this would make it, this could potentially become very challenging for the EU
and drive up prices even further. And of course, this winter we have also been helped by very mild temperatures until now, which has resulted in lots of savings. And we have to wait, of course, what the next months will bring, but definitely for the next winter will potentially be more challenging than the current winter. Thank you, Simon. I also was really finding this interesting, what you mentioned about the new regulation that will perhaps be adopted at EU level regarding the process for admitting the establishment of new energy infrastructure. I'm sure that a lot of people here today are quite interested in this because they are working a lot with establishing new infrastructure related to energy. Would you like to elaborate or say something more about this regulation? Because you used the word regulation, so just to explain to the Swedish audience, it's förordning, which would mean that at the moment it is adopted at the EU level, it would also be or have to be implemented in the member states. Did I understand it correct that there is actually a regulation that is on the table regarding these processes? Yes, precisely. So this would be an EU regulation, and so an EU regulation, in contrast to a directive, does not actually have to be implemented by member states and have direct effect. So they are directly in force in all of the member states. Yes. So just to push this example a little further, if someone would like to establish wind power outside the Swedish coast here in mid-Sweden, the day after the adoption of this regulation, that process would have to be carried out differently. The permitting process, you mean, yeah. Yes, sorry, the process for applying or getting the allowance in terms of, like you said, the burden of proof is today on the side of the establisher to show that no environmental harm will be done. But you said that the regulation proposes that the burden of proof will be on the other side, that someone needs to prove that actually there is a problem with this. Yes, precisely. So yeah, now developers themselves have to prove that there will be no harmful impact, and then under this regulation, renewable energy projects would be considered of overriding public interest, and then public, so regional or national governments would have to prove that. Would now have the burden of proof would now lie with them to prove that these renewable energy projects do or do not have a harmful impact on the environment. So this would be quite a significant change. And regarding the entry into force of this regulation, that can of course still depend on the specific provisions that are that this regulation would contain. Yeah. But this regulation could be directly in force. Thank you, Simon. Really nice to talk to you. I think we could continue for quite a while. Yeah, but there's more questions. I guess you and me, we don't know that much about these processes, but our panel in the end of Europaforum today, they might know what that would mean. Yeah. How does it work today and what would be different? Exactly, because the permitting process is, of course, one of the big things, one of the obstacles, so maybe you could say, for new projects today. So this will definitely have an impact for us. Very interesting. Yeah, so thank you so much, Simon, for being here. Yes, thank you. And actually, I'm introducing our next speaker, right? Yeah. And nu ska vi byta tillbaka till svenska faktiskt. Och vi hälsar hjärtligt välkommen Thomas Tangerås. Kan du höra mig, Thomas? Ja, jag hör. Hör ni mig eller? Ja, vi hör dig riktigt bra. Och du, utan att gå din presentation händelserna i förväg här, så du är ju en nationalekonom, förstår jag, i grunden, va? Som forskar på elmarknader. Och du är nu programchef på Institutet för näringslivsforskning.
Och jag vet att du är ett fan av, har jag sett här utan att, så att säga, avslöja för mycket om din presentation, etableringen av förnybar energi i en högre takt. Att det är viktigt att vi etablerar ny energi. Du kanske också, kände du till det som Simon nämnde här, att det är en ny reglering på gång på europeisk nivå? Eller var det något nytt och spännande för dig också? Nej, nu är ju så att EU är ju väldigt förtjusta i regleringar, så att försöka hålla sig uppdaterad med alla EUs nya regleringar, det är lite något av en utmaning om man inte jobbar med det till dagligt. Okay. Men det är väldigt intressant, för om vi nu ska prata om det, så som juridiken ser ut just idag, så är det naturligtvis viss skillnad mellan landbaserad och havsbaserad vindkraft, åtminstone havsbaserad vindkraft som är i ett visst avstånd från svenska kusten, så att säga. När det gäller landbaserad vindkraft, så eller landnära havsbaserad vindkraft, då har ju kommunerna vetorätt i dagsläget. Och de behöver ju inte, så som lagen ser ut idag egentligen, om de säger nej till ett föreslaget projekt, behöver de inte säga någonting om varför de säger nej. De behöver inte ge några skäl till det, så de har någon sorts, jag ska inte säga absolut vetorätt, men åtminstone har de väldigt mycket att säga till om. Det är den ena saken. Och det kanske kan påverkas då av en ny EU-reglering. Det blir spännande att se hur väl de två harmonerar med varandra om den här nya regleringen kommer. Den andra grejen är ju, men när det gäller då havsbaserad vindkraft, då har ju inte kommunerna någonting att säga till om det. Men en instans som har varit väldigt, väldigt viktig, det är Försvarsmakten. Va? Och de har ju, vad jag vet, systematiskt sagt nej till nästan alla föreslagna projekt. Så de är ju verkligen då en bromskloss vad gäller just utbyggnad av havsbaserad vindkraft. Och frågan är då hur en sån reglering skulle påverka dem, eftersom det här handlar om militära hemligheter och sånt där, och jag är inte helt säker på exakt åtminstone hur hårt en sån ny reglering skulle slå mot just Försvarsmaktens möjligheter att säga nej till saker och ting. Tack Thomas, jätteintressanta reflektioner. Jag ska låta dig sätta igång med din presentation också. Du ska berätta lite för oss nu hur väl eller inte väl då, inom parentes som du skriver i din rubrik här, den svenska elmarknaden fungerar. Så varsågod Thomas, och så kanske vi kan fortsätta prata lite efter din presentation. Ja, tack så mycket. Jag skulle säga, just det, jag ska ju då prata då, om elmarknaden, och när jag säger väl i parentes här, så handlar det mest om egentligen att först så ska jag snacka lite om hur elmarknaden faktiskt fungerar, och sen så är frågan huruvida den här då fungerar på ett ändamålsenligt sätt. Nu ska jag se om jag klarar att, jag har en sån här clicker här som ska liksom fungera på något sätt. Ska vi se, där ja. Som de allra flesta vet vid det här laget, så är ju då Sverige sedan årsskiftet 2011-2012 indelat i 4 olika elområden från norr till söder då, som visas i just den här figuren. Sverige är inte ensam om det här. Norge till exempel har 5 olika elområden som vi också ser, och Danmark har 2 elområden. Italien finns ju inte med på den här kartan, men de har också 4 elområden. Annars är det ju faktiskt så att alla andra länder i EU då består liksom av nationella elområden, så de har ju då nationella priser, medan då Sverige, Norge, Danmark och Italien då ibland har olika priser beroende på vart man bor i landet. Och då är frågan, varför gjorde man det här? Jo, så det var så här att det som hände då i slutet av 90-talet, början av 2000-talet, som många kommer ihåg, så lade man ju ner bland annat de 2 reaktorerna i Barsebäck då, längst söder i Sverige. Och det som hände då var att du skapade ett stort efterfrågeöverskott i södra Sverige och ett relativt behöll det stora produktionsöverskottet i norra Sverige. Och så länge man hade ett enhetligt elpris, så hände det ibland då att till det enhetliga elpriset så var priset relativt sett väldigt högt i norra Sverige, vilket innebär att man ville producera väldigt mycket där uppe. Och elpriset var väldigt lågt i södra Sverige, så innebar det att man ville konsumera mycket i södra Sverige. Så det innebar då att det exportöverskottet, om man så, eller exportefterfrågan då från södra Sverige till norra Sverige blev så högt att inte systemet klarade att hantera dem, rätt och slett hade inte tillräcklig kapacitet. Och då uppstår det som är en intern flaskhals, och det är ju väldigt, väldigt problematiskt, därför att
för att elsystemet ska fungera fysiskt så måste du då ha balans överallt och hela tiden i systemet, så det här var ju helt ohållbart. Det var det ena saken. Den andra saken är ju då att det nationella elpriset i Sverige bestämdes väldigt mycket av den billiga vattenkraften i norr. Så elpriset i Sverige var så pass lågt då att det ändå fanns ett exportefterfrågan från södra Sverige till Danmark till exempel, till trots för att det faktiskt inte fanns resurser där nere överhuvudtaget. Så då hade du en ökande obalans på grund av det då. Och det då Svenska kraftnät gjorde då, som då äger det svenska elnätet och är ansvarig för att allting fungerar, det var att de regelbundet begränsade exporten till Danmark. Så det de rätt sett gjorde var, man kan säga att man exporterade flaskhalsen då från Sverige till Danmark. Det här var problematiskt och EU ansåg då att det här förfarandet kunde bryta mot unionens konkurrensregler. Så det man gjorde istället då för att lösa det här, det var ju då att man införde just de här elområden för att underlätta hanteringen av de här lokala obalanserna. Så det man gör då är att då tillåter man då, istället för att man har ett enhetligt elpris i hela Sverige, så säger man att ja, nu tillåter vi att elpriset blir lägre i norra Sverige och högre i södra Sverige. Det innebär då, det lägre elpriset i södra Sverige innebär då att det lägre elpriset i norra Sverige ska jag säga, innebär då att elproduktionen i norra Sverige går ner, och det högre elpriset i södra Sverige skulle innebära då att produktionen i södra Sverige gick upp och efterfrågan gick ner. Så då var det lättare att hantera de här obalanserna. Och den här prisjusteringen då sker ju då på elbörsen fram till dess att den faktiska efterfrågan överensstämmer med den kapacitet som finns i elnätet. Så det där är ju då ett sätt att hantera begränsningar i överföringsnätet på en marknadsmässig måte. Och det här ökar ju då enligt nationalekonomisk teori då effektiviteten, eftersom den lokala produktionen återspeglar de lokala villkoren till exempel. Och även på längre sikt så ger den här typen av systematiska prisskillnader signaler om dels vart det är lönsamt att förlägga ny produktion i södra Sverige i det här tillfället, och vart det är lönsamt att förlägga ny elintensiv industri i norra Sverige det här tillfället. Då. Så enligt nationalekonomisk teori och marknadsekonomisk teori så är det här toppen och leder till att allting fungerar mycket bättre än vad som annars skulle varit fallet. Den är lite trög den här. Så ska vi säga. Okej, vad hände då efter att man införde de här elområdena? Det vi ser i den här figuren då, det är ju de genomsnittliga priserna på dagen före marknaden för de olika elområdena från varje år från 2012 till 2022, och jag tror att priserna för 2022 är uppdaterade till och med 30 november eller den stilen. Och här ser vi egentligen 4 saker som är ganska intressant här. Om vi nu tittar på priserna mellan 2012 och 2019 så ser vi då att för det första så var prisskillnaderna väldigt små. Priserna var ungefär samma oavsett vilket elområde du tittade på årsbasis. Och då låg de ju då pendla då mellan kanske 20 till 42 öre eller något i den stilen här. Så det var ju ganska trevligt. Sen 2020 så började det hända någonting. Dels så sjönk priserna väldigt mycket. Men vi ser ju även då att prisskillnaderna mellan då norra och södra Sverige börjar öka. Och en viktig förklaring då till varför just priserna sjönk i 2020 var sannolikt då att elförbrukningen sjönk en hel del då till följd av corona. Sen efter det då 2021 och särskilt 2022 då har ju då allting exploderat. Och en viktig orsak till att priserna har ökat väldigt mycket har ju då naturligtvis varit, som Simon var inne på då, gaspriserna i Europa som har fått elpriset i Tyskland till att skjuta i höjden, och eftersom då södra Sverige är då förbundet med Tyskland och har ungefär samma marknadspriser, så har priserna gått upp där då. En annan intressant faktor, det är ju då de ökade prisskillnaderna. Om vi nu tittar då på den röda grafen här, så ser vi ju faktiskt att, och det är då för SE1, SE2 ungefär samma, så ser vi faktiskt att energikrisen har egentligen inte slagit in i norra Sverige. De har ungefär samma priser hela tiden, så de enda som egentligen har drabbats då
i termer av högre priser av den här energikrisen i Europa, det är ju faktiskt södra Sverige. Och vi ser då den svartprickade här, det är SE3 och den gröna här är ju då är SE4. Så att det är liksom det som har hänt. Priserna, det som egentligen har hänt, det är ju att priserna i södra Sverige har gått upp medan de inte har påverkat särskilt mycket i norra Sverige. Än så länge åtminstone. Ja, och då är frågan, vad säger det här om elmarknaden egentligen då? Och varför har de här grejerna, varför har det här hänt så att säga? Varför ser det ut på det här sättet? Ja, till det första så kan man ju konstatera då att, och jag ska också säga att om ni kommer ihåg till förra valkampen så var det ju då en fråga om det var Magdalena-priser eller Putin-priser eller vad var för någonting, så var det något fördummande debatt tycker jag, eftersom de flesta begriper ju liksom att det är en kombination av orsaker till varför saker och ting händer. Men i alla fall, de höga elpriserna i södra Sverige då återspeglar till en hel del då energikrisen i Europa. Det tror jag de allra flesta är överens om. Men de stora prisskillnaderna måste nödvändigtvis ha inhemska orsaker, därför att om det inte fanns några begränsningar i överföringskapaciteten eller lokala obalanser så skulle vi ha sett de extremt höga elpriserna då, eller åtminstone högre elpriser i norra Sverige också. Det har vi ju inte riktigt sett. Och vad är de här inhemska orsakerna? Jo, för det första är det ju naturligtvis så att man har ju då lagt ner både 2019 och 2020 så lag man ju ner 2 viktiga reaktorer i södra Sverige, och det bidrog ju då till att öka obalansen då mellan förbrukningen och produktionen i södra Sverige. Samtidigt så har ju då de senaste åren haft en väldigt stark utbyggnad av just vindkraft i norra Sverige, så där har ju ökat produktionen, så att de här lokala obalanserna har ju ökat. Dessutom så är det ju faktiskt så att det har inte varit möjligt för svenska kraftnät att utnyttja kapaciteten i det befintliga elnätet så väl som man skulle önska på grund av lite förändrade elströmmar i systemet. Och jag visade inte er det, men det elsystemet eller transmissionsnätet i Sverige är ju då uppbyggt kring principen att el ska fraktas från norra Sverige till södra Sverige. Men nu har det ju så då, eftersom då Sverige är en del av ett integrerat elsystem, då är det så att Norge har ju då byggt ny exportkapacitet eller överföringskapacitet till England, samtidigt som Finland då ska mata in ny storskalig kärnkraft på elnätet. Och det har ju då lett då till större öst-västflöden i nätet som elnätet faktiskt egentligen inte är konstruerat för. Och det skapar ju stora problem med balansen, och därför så har det varit väldigt svårt, så som nätverket är konfigurerat just nu, att utnyttja kapaciteten så som man ska. Sen är det en annan grej som väldigt, väldigt få nämner, som är ett potentiellt stort eller ett potentiellt ökande problem. Och det är ju att så som marknaden ser ut just nu, och jag ska återkomma lite till det, då har stora producenter starkare incitament att utnyttja marknadsmakt. Och det innebär rätt och slett att de beter sig strategiskt på marknaden genom att hålla tillbaka produktion och bjuda ut elen dyrare än vad de annars skulle ha gjort. Och ett sådant förfarande bidrar då till att göra elen dyrare än vad den annars skulle ha varit. Forskning som jag själv har utfört samman med kollegor har ju visat då att det här beteendet har funnits på elmarknaden redan innan när elpriserna var låga, och det är ingen grund till att tro att det här inte skulle vara ett problem så som situationen ser ut nu. Så det här är ju definitivt någonting som man bör vara uppmärksam på och studera. Sen är det så att de stora elprisskillnader som vi har sett har då skapat gigantiska inkomstöverföringar från svenska konsumenter då till staten. Och de här siffrorna är från 11 september 2022 och visar då
olika siffror då för försäljningen på Nordpol, inköp och inhemska flaskhalsintäkter. Och det som händer är att, om ni kommer ihåg den här bilden jag visade av olika elområden, så är det så att om du är en producent och säljer el i norra Sverige, då får du det lokala elpriset, och om du är konsument så betalar du det lokala elpriset. Och om du är en producent i södra Sverige så får du det lokala elpriset i södra Sverige, medan förbrukarna eller konsumenterna betalar det lokala elpriset i SE3 och SE4 beroende på vart de bor hen. Och de här handelsvinsterna som uppstår då genom att producera el billigt i norra Sverige och exportera det till södra Sverige, det är ju den som äger elnätet som får i termer av flaskhalsintäkter. Så man kan säga att flaskhalsintäkterna är lika med prisskillnaden multiplicerat då med hur mycket som exporteras. Och de här siffrorna var egentligen fram till några få år väldigt, väldigt låga. Alltså de inhemska flaskhalsintäkterna som Svenska kraftnät tjänade på att köpa el billigt i norra Sverige och sälja den dyrt i södra Sverige låg på ungefär 1 miljard kronor per år. För 2022 till och med 11 september så var siffran istället 41 miljarder kronor. Och det är ju liksom en helt anmärkningsvärd hög siffra och ingenting som Svenska kraftnät själva har räknat med eller egentligen är särskilt intresserade i att ha med att göra de här pengarna. Och som vi ser det som andelen av inköp på Nordpol så är det ungefär 45% av det värdet av inköpen på 91 miljarder kronor. Så man kan nästan säga det som att konsumenterna pröjsar då 45 öre av varje krona. Det går rätt i statskassan så att säga. Så som saker och ting ser ut just nu. Jag tänkte kanske återkomma lite snabbt eftersom det här med marknadsmakt är ju någonting som oftast inte diskuteras särskilt mycket. Vad som händer och varför det här är ett problem. Det vi ser här på den här figuren, det är ju då på x-axeln då ser vi volymer och på y-axeln ser vi priserna. Så det här är då rätt och slett efterfrågekurvor och utbudskurvor då för den nordiska marknaden som helhet en given timme då under 2020. Och den här svarta kurvan här som är väldigt, väldigt brant, den antyder ju då att efterfrågan är väldigt, väldigt okänslig för ändringar i priset, medan den röda kurvan som utbudskurvan visar också då att ju mer man producerar då ökar priserna först väldigt lite, men sen då när det kommer längst ut till höger så ökar priserna väldigt, väldigt snabbt. Och det sättet man utnyttjar marknadsmakt på, det är rätt och slett att man håller tillbaks utbud, vilket innebär att man flyttar den här röda kurvan åt vänster. Så som priserna såg ut just i det här exemplet, om du flyttar kurvan lite grann till vänster så ser vi att priserna går upp ganska lite, så då tjänar man inte särskilt mycket på att hålla tillbaks produktion. Men ni kan tänka er att om den svarta kurvan hade varit ganska långt till höger istället, där priserna ökar väldigt snabbt, så ser vi att om i det läget du håller tillbaks, drar utbudskurvan lite åt vänster, så kommer priserna att öka väldigt, väldigt mycket även om du drar tillbaks produktionen lite grann. Så de pengarna man kan tjäna på att hålla tillbaks produktion nu och driva upp elpriserna på marknaden är ju mycket, mycket större nu än vad som har fallit innan. Igen då, det här är ingenting som man pratar väldigt, väldigt mycket om och man har kanske inte fokuserat så mycket på det heller. Men om det nu är så att elpriserna går upp väldigt, väldigt mycket, inte bara på grund av att gasen är dyr men även på grund av det här beteendet, så är det klart att konsumenterna då betalar väldigt, väldigt mycket mer för sin el än vad de skulle behöva göra, och då är det här ett stort bekymmer i så fall. Okej. Vad ska man göra då? Vad är lämpliga åtgärder då för att få elmarknaden att fungera bättre så att säga under den här energikrisen som vi är inne just nu? Ja, då kan vi ju dela det in då i bra förslag och kanske även i lite mindre bra förslag. Det som är bra naturligtvis är ju då en del av de grejer man gör då att konsumenter minskar den elen de använder, det bidrar då till att minska priserna eftersom det flyttar efterfrågekurvan åt vänster i den grafen jag visade där. Ökad produktion är ju också bra. Det är ju ett arbete som bland annat Svenska kraftnät håller på med och se om man kan få in mer produktion på kort sikt. Så båda de där tilltagen är ju väldigt, väldigt bra.
Jag tycker det här är ju någonting som ekonomer är lite delade kring. Huruvida det är bra eller dåligt att återbetala de här flaskhalsintäkterna till konsumenterna. En del ekonomer anser att det här kan då skulle användas till annat eller att det kan sprida på öka inflationen eller saker och ting som det här. Jag anser för det första då att de här intäkterna till staten, flaskhalsintäkterna, det är liksom, har aldrig varit tänkt som ett finanspolitiskt instrument. Därför så tycker jag liksom att det inte att det är särskilt relevant. Eller jag tycker att det blir fel att diskutera det utifrån det perspektivet. Och för andra så misstänker jag då, det är i alla fall så som jag resonerar själv åtminstone, att de pengarna som jag får tillbaks på det jag köpte el för förra året kanske jag till äventyr ska använda på att betala elräkningen i januari, februari. Så jag är inte helt säker på att alla svenska konsumenter kommer ut och köpa en massa julklappar för just de här pengarna då, som dessutom inte har kommit än. Ja, så att det tycker jag är bra. Förstärkt övervakning av elmarknaden, precis i syfte då att upptäcka och stävja den här typen av marknadsmakt som jag pratade om, är också viktigt, tror vi. Mindre bra förslag. I valkampen så lyftes av Vänsterpartiet den här idén om att eftersom det mesta av elen som produceras i Sverige och säljs på marknaden konsumeras i Sverige och endast en liten del faktiskt exporteras, skulle inte då vara möjligt då att ha lägre priser på det vi förbrukar själva då och sälja elen till ett högre pris och så kallade Sverigepriser. Och det här är ju då någonting som lyftes då och som då fortfarande finns kvar i debatten. Jag anser att det här är ett osedvanligt dåligt förslag. Och det har kritiserats däremot på grund med argumenter om att det går inte an att genomföra på elbörsen och det är inte konsistent med EUs regleringar. Det är inte min kritik egentligen. Min kritik är att det inte kommer att fungera rätt och slett så som det var tänkt. Därför att om du nu ändrar marknadsdesignen från att du får liksom alla får betalt liksom samma pris som är den dyraste enheten till någonting helt annat, så kommer det då till att ändra hur kunderna bjuder in sin el, eller producenter bjuder in sin el på marknaden. Det är lite ungefär som att du ställer upp 2 flaskor Ramlösa vid sidan av varandra på ett bord och så säger att den ena flaskan ska säljas för 5 kronor, den andra ska säljas för 10 spänn. För det första kommer man då undra, vem är det som är villig till att sälja en flaska för 5 spänn när man kommer få 10 för den? Och för andra, vem är det som vill köpa en flaska för 10 spänn om man kan få den för 5 spänn? Så den här typen av modell, antingen så kommer den inte ha någon effekt på elpriset överhuvudtaget, eller så kommer den att skapa väldigt, väldigt stora, väldigt ostabila priser med ransonering både på producent- och konsumentsidan. Så det här är ju att genomföra, det här är någonting som jag är helt emot faktiskt. EUs tillfälliga pristak har jag satt i anförselstecken därför det är lite svårt att se hur man kan förpliktiga sig till att någonting ska vara tillfälligt om man har jämfört det en gång. Kanske finns ett incitament att göra saker och ting en gång till. Problemet det är ju då att EUs har ju då haft EUs övergripande energipolitik ska ju vara en omställning då mot mer grön och fossilfri elproduktion. Men med att lägga ett pristak då på just elproduktion med låga rörliga kostnader som är exakt den här förnybara elproduktionen. Så det man gör de facto är att då skattlägger man precis den där elproduktionen som man vill ha. Så att jag tycker liksom att det man de facto gör är helt inkonsistent med den övergripande elpolitiken. Och då kan då leda då till naturligtvis att om den här typen av elproduktion beskattas och det uppstår en förväntning att den ska beskattas även i framtiden, så kommer det att påverka incitamentet för att investera precis i den typen av elproduktion som vi vill ha. Så det är, det var ungefär det som jag hade. Så att, ja. Tusen tack Thomas. Superintressant tycker jag i alla fall jag. Och
Och jag är lite besviken över en sak här. Va? Det är så att du befinner dig virtuellt nu i Mid Sweden Hydrogen Valley. Vi gör en satsning här på vätgas i våra regioner. Och jag undrar, du nämner då för att dämpa energikrisen eller för att få det att fungera bättre, ökad produktion och minskad förbrukning. Ser du det här med lagring också? Är det en del av lösningen? Är det bra att vi satsar jättemycket på vätgas? Det är två olika frågor här. För det första så är det ett jättestort, eller den stora, orsaken till varför det här är oroligt för tillförlitlighet och sånt där är ju just precis på grund av att efterfrågan fluktuerar och att den är väldigt okänslig för ändringar i priset, precis som vi såg just nu. Och om man då tittar på de här flaskhalsproblematiken som vi nog har sett de sista åren här, och du såg de stora prisskillnaderna 2021 och 2022 då till en viss grad 2020. Det som är intressant är att om man då tittar på siffrorna så ser man ju faktiskt att exportkapaciteten på årlig basis från norra Sverige till södra Sverige är faktiskt dubbelt så hög som den årliga förbrukningen i södra Sverige. Så att om det nu vore så att alla konsumerade, och att den kapaciteten var tillgänglig naturligtvis, och alla konsumerade en konstant mängd el över hela året, då skulle vi inte ha några problem överhuvudtaget. Så problemet är just den här väldigt fluktuerande efterfrågan, och där kommer ju då, för att komma till punchline här då, där kommer efterfrågeflexibiliteten in som är väldigt, väldigt viktig. Och då är ju frågan, hur kommer vätgas in i det här? Vätgas tror jag kommer att bli väldigt viktig, alltså flexibilitet i vätgas, för att om man tittar då på den här planerade energiomställningen från och med nu till 2050, så är ju då förväntan att elförbrukningen i Sverige kanske ska gå upp med 100% eller mer. Särskilt i norra Sverige då, men även då längre söderut i Sverige. Och väldigt, väldigt mycket av det här handlar då om att producera vätgas med hjälp av elektrolys. Och det är klart att om man då installerar lagringsmöjligheter i vätgasen så uppstår enorma möjligheter då till att ta vara på eller att uppnå den här flexibla elförbrukningen då. Och bland annat så planerar Hybrid då ett stort vätgaslager då för sin produktion. Den här Green Steel gör inte det då. Så det är lite individuellt. Jag tycker att det är en viktig fråga, en intressant fråga hur det här kan bidra och eventuellt hur de ekonomiska incitamenten ser ut för att investera i den här typen av lagringsmöjligheter. Det är en sak. En annan sak är, om man nu ska ha vätgas, då ser jag det mest precis som flexibel efterfrågan. Inte liksom som ett energilager. Om man tänker sig att först så ska vi producera vätgas med elektrolys, sen så ska vi använda vätgasen för att producera el igen, därför att det här är ett väldigt, väldigt ineffektivt sätt att producera el eftersom energiförlusterna är så stora. Det som är ett mycket bättre energilager tror jag då i så fall, och som man skulle kunna skalera upp, det är ju just det här, det kallas för pump storage. Att du har vattenkraft med två olika magasiner, ett upp och ett nere, och sen så kan du pumpa upp vatten när priset är lågt och så kan du släppa ut det igen när priset är högt. Och det här har en energieffektivitet på ungefär 70-75%. Och jämfört med vätgas som energilager så är det nog mer effektivt att gå just den vägen. Okej, tack. Jättebra svar och intressant. Och nu skulle jag bara, kan du svara lite kortare den här gången så får du en fråga till. Lovar du det? Jag skulle vilja fråga... Nej, jag ska annars så får du bara klippa bort. Nej, men jag tänkte vara tillbaka lite grann. Vi inledde ju, innan du gjorde din presentation så pratade vi lite grann om den europeiska policyn som var på gång här nu, den nya regleringen och så. Hur tycker du att vi bör, jag har ju på det att du är skeptisk mot den här idén att Sverige så att säga kan bli en energiö och vi kan ha Sverigepriser och så. Men hur ser du på den europeiska nivån? Är det en liknande utveckling där som oroar dig, att vi håller på att vi har illusioner om någon sorts europeisk ö, att vi försöker skapa ett europeiskt energimarknad på något vis? Hur tänker du där? Ja, alltså det är lite, alltså
Jag tycker att det är lite synd att det blir så. Jag förstår ju varför. Därför att det har ju visat sig då att det vi trodde var stabila handelspartner visade sig inte vara det. Det här är en politisk aspekt av marknadsintegration som är väldigt synd, och det är ju liksom att och problemet tror jag är då från ett europeiskt perspektiv att om man då gör sig beroende av några väldigt få enstaka aktörer, då har ju de här aktörerna vad ska jag säga, marknadsmakt på den globala scenen som de då kan utnyttja eller låta bli utnyttja. Så att jag förstår det. Det som jag bekymrar mig lite mer kanske, det är liksom det här med att du skapar energiöar även inom Europa. Men du har sett till exempel diskussionen i Norge, där de var i Norge var man ju väldigt, väldigt upprörda då i somras och i höst eftersom elpriserna i södra Norge var så höga, och man tyckte att nej, nu ska inte vi exportera el längre för vi ska behålla den själv. Du ser Tyskland som säger att ja, om vi nu får en kall vinter så är det inte säkert att vi kan använda våra kol- och gaskraftverk till att underhjälpa till exempel försörjningsproblematik i södra Sverige. Den typen av väldigt nationella åtgärder, det är ju någonting som inte förvånar mig, men som är ett problem. Okay. Jag tycker, och här har ju faktiskt EU en roll att spela då genom sina otaliga direktiv. För vissa de är bra och vissa de kanske är mindre bra. Men, och det ser man till exempel i det här tillfälliga direktivet, det här tillfälliga pristaket, det här med obligatoriska solidaritetsbetalningar, vilket jag tycker är i och för sig en ganska kul konstruktion. Så ja, jag är orolig för det, men jag är inte förvånad över att det här händer. Nej. Okej. Tusen tack Thomas. Vi är tyvärr tvungna att gå vidare i programmet. Hade gärna pratat mer med dig. Tack så mycket. Vi kanske hörs snart igen. Ha det bra och tack för din medverkan. Ja, tack så mycket. Vi har ju dragit ut lite grann här på tiden, Ebba. Egentligen skulle vi ha en rast här vid 11, men vi har haft lite teknikproblem här med uppkopplingen till de brittiska öarna. Men nu är de med. Visst är det väl så? Att vi har Irina och Chris. Can you hear us? There you are. There you are. Good to see you. We can see you at least. Can you also hear us? I can hear you well. Thanks, Thomas. Thank you. Very warm welcome to you. So good to have you here. How are you guys? How are your energy levels today? Oh, we can't hear you, Irina, unfortunately. I'm well, thanks, and looking forward to the discussion. Now you should be on, Irina. Try again, please. Oh, no. No. Okay. Okay, we don't get any sound from Irina at the moment, but okay, our technicians are working on it, and No. Okay. Maybe we should go to the break then. Maybe that's a better idea. If we take 5 minutes and then we Try to fix the technique, and we'll be back. But it's good to see you at least. We can see you on the video. And maybe we can also hear you after the break. But Chris, did you also get that we take a 5-minute pause? Sure, yeah. And we'll see if we can fix the technique of Irina, and then we come back. So, till den svenska publiken också då tar vi alltså 5 minuters paus nu, och vi är tillbaka 48. Ja. 10:48, ses då. Tack. Kind of relationship between these things, because many people in the audience, myself included, and you guys, we all work with or within public policy somehow, funded by the public sector on European level, on regional level, or on national level. So it's really interesting, I think, to talk about the relationship between what we do, the policy from the politicians, and what effect it has in the economy. So the first question, what are the most important challenges that you face in your regions, according to your politicians, and what ambitions have been set in relation to these challenges? Irina, would you like to start on this one? I see you on the screen.
Yes, sure. I think ambition is a key word there, Thomas. So a big challenge that I see is ambition versus the investment required. Just like many other countries, Scotland has big ambitions to decarbonize. We have a target to meet net zero by 2045, and we've made some good progress in reducing emissions by basically improving the power supply, so growing renewables. On a good day for wind and hydro, renewables can meet around 96% of Scotland's energy demands. And this year we've launched a lot of new licenses for 37 gigawatts of offshore wind, which will increase our capacity. But that was kind of low-hanging fruit, and now we have huge challenges to invest in the rest of the energy system, so decarbonizing heat and transport. One example is heat for buildings. The Scottish Government has pledged around £1.8 billion to do green buildings. That includes grants for people, homeowners, £7,000 that they can apply for to get a heat pump. And the public sector is also investing in social housing to improve insulation and so on. But there's a lot of old properties in Scotland and in the UK, very difficult to retrofit, so it's expensive. So that's the kind of comparison between ambition and the investments required. And it's challenging also to get people with us. We have about 70,000 people working in the oil and gas sector, for example, and you need to create new, fair, green jobs for them. Yeah, absolutely. Yeah, it sounds like you are quite ambitious indeed in Scotland. What about Wales, Chris? Would you like to add something on the list of challenges? I mean, we all share, of course, the challenges and the general dynamics, but maybe some specifics. Yeah. Okay, so a lot of common, like electric grid capacity constraints are a huge challenge, and we're not alone in this. I think Irene has already said that, investments in various parts of the energy system need to become more aligned. The pipeline of new renewables projects, when added to the current generating assets, will require a massive upgrade to the grid, and also huge investment in storage to smooth out, demand and supply profiles. At the UK level, obviously, which affects both Wales and Scotland, there's a new holistic network design to try and support this massive growth in offshore wind that's being developed. I think in Wales, in seeking ways in which Wales will become a more equal society, I think in 2020, just a couple of years ago, the Welsh Government published a policy statement on the local ownership of energy generation in Wales. And in it, the case for maximising both shared and community ownership is set out. So there's some of the ambitions that we have. Prior to that, in 2018, the Welsh Government established what's called the Welsh Government's Energy Service. And that's an organisation that supports both the public sector and community enterprises to work towards net zero Wales through lots of renewable projects. There are many community-owned renewable projects in Wales, and recently an energy sharing scheme on a very large scale across social housing in Swansea has just gone live. And I think finally for this section, I think the most significant recent development in support of accelerating our energy transition was the announcement at the end of October this year that the Welsh Government intends to establish a new publicly owned renewables energy company, which would be a UK first. That's really, really interesting. And I find it very interesting indeed, this ambition in general of local and regional ownership of energy infrastructure and energy production. I know, Irina, that this is also an ambition that is present in Scotland. Maybe you would like to start and say something about why is it important with this local or regional ownership, and what how can it contribute to bridge this gap? And then maybe Chris wants to follow up. Yeah, so I think local ownership, we've seen that already in renewables across Scotland. Lots of people in the farming community, in remote housing, who have set up their own wind turbines, and community-owned schemes are quite common, hydro as well. So there is a key role to ensure that people see the benefits of renewables. It becomes more acceptable in communities when new wind farms crop up, for example, if they see the benefits. There's a lot of constrained assets, as Chris said, so there is grid infrastructure that needs to be leveraged up, but in the meantime, people can gain an economic benefit as well from building up renewables. So it all contributes to a greener system. Yeah.
Absolutely. And Chris, would you like to follow there, or maybe she said it all? Yeah, pretty much said it all. I Yeah. forget what the question was now, but No, yeah, there's it lots was of. to elaborate on the importance of the local or regional or perhaps even national ownership of the energy Okay. infrastructure. I mean, I was Yeah. thinking about Yeah, I think on that, in terms of why the local or regional ownership is important, I think, in Wales, the existing generating assets are largely foreign owned, and therefore decisions on, where the profits are reinvested are not taken here in Wales, and often not to the benefit of the people of Wales. I mean, I've actually got a quote in front of me from our policy from 2020, and it says, the intent of this policy is to retain social and benefit from future energy developments located in Wales. Research undertaken by the Centre for Low Carbon Futures across a range of global city regions shows that significant export of economic value is simply happening by paying our energy bills. And that study went on to say that, we estimate that Wales could be exporting between 6 and 10% of its gross value added. So locally owned generation provides a strong opportunity to retain money in the local economy, contributing to prosperity. And they're direct quotes from that policy. So I think, the scale at 6 to 10% of GVA is a huge number. that's really interesting actually, and it's almost mind-boggling, these numbers. I think we have to move on. We will talk a little bit more now about the let's say the specifics of what you guys are doing firstly. And in the grand scheme of things, that would be part of what we call public interventions, basically, because, I mean, Chris, you're working for the Welsh government, basically, and you're working with innovation support, in particular towards SMEs, I understand. But how does the support to innovation relate to this energy transition and the energy system at large? Yeah, okay, I'll give you one example. Perhaps Irina can perhaps add some more. But so right now, my primary role, as you said, is delivering support to companies in the mid-region of Wales. And my role isn't just energy focused, but it's interesting how many of the companies I work with have an energy ambition or an energy use ambition. One such company that I've worked for many years is River Simple, a developer of an ultra-efficient fuel cell electric vehicle. My work is currently funded by European Union ERDF funds, which come to an end next year. So, I'm currently securing new funding to continue my work. Absolutely. Maybe we can find something together. Maybe. That's ERF for the Swedish. Regionala utvecklingsfonden, Okay. that is funding some of Chris's work. Yes, sorry, I put you a little bit in the corner there. Actually, we agreed that I should ask the question a little bit more openly. I jumped straight to this, the relationship between energy and innovation. But I know that maybe you wanted to show some examples of this innovation work. Would you like to have that visual aid, or should we just rely on audio? Well, I think we've provided a number. Both Irina and I provided a number of supporting images and graphs, and some of the things we've discussed already. We had some slides for, but yeah, I mean, there's some pictures of some of the to support some of these points that we're making. So, and while we open up this the presentation, maybe Irina. Would you like to start with just describing your role in the grand scheme of things? What are you doing? Yeah, so there's Chris's. Oh, there we go. Yeah. So I work for Scotland's Economic Development Agency, and we cover mostly the big middle part of Scotland, and it basically means that we help to grow Scottish companies and create jobs. And I'm specifically in the hydrogen team, so it's a mix of strategic and helping companies. So on any given day, I could be visiting a company like Hydrosun, which is a good Scottish success story. They started off in oil and gas many decades ago, doing flow systems, and now they're transitioning into multiple hydrogen projects across Europe. They have a pipeline of 30 projects just this year. So I could be giving them advice on funding or how to find partners or supply chain. And for example, they've been asking how they might supply a hydrogen system to Scottish distilleries.
So there on the right is an example of a distillery that's transitioning to hydrogen called Arbiki. They do whiskey and gin. And I'm doing a report on how distilleries can transition to using hydrogen from a technology level. So we commission that type of information, and we also advise Scottish government on what companies need from policy. So for example, feeding back on their hydrogen action plan that's coming out this year. Mm-hmm. Really, really interesting. What is it that we see now there? Oh, I just went back to the one I was describing. So some of you Yeah. may have seen the work of Eurosimple. So this is the one I was describing before Irina moved on to talk about Hydrosun. But Yeah. you know, this is the car. They have a small fleet. They're still in R&D mode, but their ambition right now is to scale, become a manufacturer and a supplier of mobility as a service, using these ultra-efficient hydrogen fuel cell cars. Yeah, it certainly looks really cool from the outside, but what you meant, please stay a little bit on that picture, and maybe we can talk about it some, because I am a little bit intrigued about this hydrogen work, of course, because we are so very much focused on that in the mid-Sweden hydrogen valley region, or in the geography now in central Sweden. So when you are working with hydrogen now, you're producing already quite a bit of hydrogen in the geography. The hydrogen, because I think this is the interesting thing, is coming from or made from oil or gas. So it's coming from fossil fuels, which is in contrast then to the hydrogen being made in Sweden that is made from electricity. And I'm thinking there, of course, this car, this fuel cell vehicle, when it's driving around, there will be no emissions at all. But from a system perspective, is it also the case that converting oil and gas into hydrogen, does that decrease emissions on a system level as well? Yeah, in terms of green hydrogen production in Wales, it's very, very small at the moment. I would say pretty much not at commercial levels, you know, and I'm not aware of any projects within Wales that are proposing sort of blue hydrogen production, but infrastructure in Wales will be used for taking the CO2 captured from what's called the HyNet project, which is going to be a large-scale, initially blue hydrogen production facility in the northwest of England. This picture I'm showing now is just showing you some of the sort of geospatial arrangement of some of the assets across quite a wide area. So the CO2 storage in Liverpool Bay off the North Wales coast and off the coast of Liverpool is where it's an old oil field. So they're going to repurpose that for carbon capture and storage. So yeah, in terms of production of hydrogen in the UK, there's not a great deal of green hydrogen production yet. There are plans to increase blue in advance of hopefully bringing on lots more green. I mean, and for green hydrogen, opportunities to produce green hydrogen at scale, I think from floating offshore wind in particular, and for us in Wales, that means the Celtic Sea off the southwest coast are the most exciting prospects. You know, there are some 24 gigawatts of floating offshore wind envisaged for that part of our coastline in the coming years. Interesting. And I think can I add, Thomas? Absolutely. I think it's worth pointing out that most of the hydrogen in the world is produced without any carbon capture. You know, 97% of the world's hydrogen is gray. So I think this transition to blue is something that the UK has accepted just because we have assets in terms of oil and gas expertise, gas supplies, all the infrastructure for moving gas around in pipelines, but we're not fully prioritizing blue. In fact, with the decrease of the increase of gas prices because of the situation in Ukraine, green hydrogen is actually becoming slightly more competitive because the electricity prices look a bit more attractive in comparison in some cases. So this jump from straight into green hydrogen is becoming more possible even for companies that have traditionally done oil and gas, and now they also have renewable assets. They're looking to green as well. That is really, really interesting. And maybe just for the audience, if you would like to, we have 3 colors now, right? Or are there even more? So it's gray, it's blue, and it's green. Do I understand correct?
the three colors of hydrogen. Is that correct? Is that the way you talk about it? Yes. So gray hydrogen made from gas or coal or hydrocarbon in general, you just release all the emissions into the atmosphere. With blue, you capture the emissions into the ground. So it's not 100% an efficient process, as you pointed out. There's always some leakage somewhere, but it's more clean than the gray hydrogen we produce now, which is about 70 million tons a year for things like fertilizers. And then green hydrogen is the cleanest because you use electricity to separate hydrogen from oxygen in water. Excellent, thank you. And I think that I guess that the blue hydrogen is, because that was my initial question to Chris with this car here, that it is already better from a system perspective to produce the hydrogen because when you produce the hydrogen on this larger scale, you are capturing the emissions at the same time, which is something that you can't do if you have the oil or the gas in the vehicle. As I understand, blue is already some kind of improvement from gray. And then I was also wondering, I guess the infrastructure being established for blue can then even improve the market situation for green or other renewables, that you already have this infrastructure in place, or actors that are using hydrogen perhaps that can transition to green quite easily perhaps. Sure, transmission infrastructure, the pipelines essentially will transition very quickly then. So yeah, I think there's again another announcement. There's lots of things being announced at the moment, but the first sort of dedicated hydrogen pipeline between sort of the Milford Haven area, where we have a big oil refinery right now, moving across the South Wales industrial zone. That's now an announced plan literally in the last few weeks. So yeah, a piece of it, hydrogen dedicated infrastructure. Interesting. So sorry for the audience that are not interested in vätgas or hydrogen here to just to talk about it so much. But Irina, you mentioned the action plan for hydrogen. Would you just quickly like to elaborate a little bit on its contents and how did it work? Because I think how did you come to the plan? I mean, did the actors just pledge their respective actions, or was there some kind of top-down governance in order to achieve this plan? I think this would be very interesting for us. Maybe we should also have an action plan for hydrogen in our region. Thank you. Well, I think the key was that all the public agencies have a really good relationship, and the hydrogen teams have been well established for a couple of years. So it all started with Scottish Enterprise, our company, doing a study that forecast that hydrogen was going to be an interesting kind of economic opportunity for Scotland. And so from that study, the Scottish government kind of focused on prioritizing it in its energy policies. So the Scottish government published an ambition to develop 5 gigawatts of production by 2030. And then that vision was concentrated into an action plan by asking all of the agencies, including ourselves, the International Agency, the Skills Agency, the Transport Agency, what can we all do with our powers to develop a hydrogen economy? So it's those conversations where we say, right, this is our remit. We have the strength of supporting the supply chain, for example. So what Scottish Enterprise will do is things like create expert support programs for companies that want to increase their manufacturing capabilities. We do events that connect stakeholders together. We keep track of projects. We help them find sites in Scotland where they can set up. So it is really a collaboration activity where we meet practically every week and we stay really aware of what we all do. That's really, really nice. And if we, let's say, deepen the collaboration with you, this is the kind of perhaps group that we could be in contact with. This is your network that you work with on a day-to-day basis, and maybe we can also connect because our actors at different levels can connect with your actors, perhaps. Thank you so much. Before we end, maybe we should see some more cool pictures, or what do you say, Chris? I mean, is there any more effects out there in the economy that you would like to show us, or should we say something
more in general, about the relationship between the policies that you started with. We talked about some of the public interventions, and we've seen some of the cool cars or the breweries and such. Do you want to show us more cool things, or do you want to say something smart about the relationship between these three dimensions? Yeah, I'm not sure how we're doing for time, but I've already mentioned River Simple and their fuel cell vehicles. I mean, yeah, we've spoken before, haven't we, about the Budweiser brewing site in South Wales. It's a large brewery producing over 1 billion pints of beer a year, and they're on a pathway, Budweiser together with its collaborators, of becoming a net zero brewery by 2026. So that's a huge undertaking. They've already got large-scale renewables on site, but they're connecting those to battery storage and to hydrogen production, green hydrogen, as Irina was saying, using electrolysis. So that project's happening here in Wales. And again, learnings from that brewery. I mean, breweries are in most parts of the world. Irina's mentioned distilleries, and another project happening in South Wales is by the Japanese company Marubeni, looking at, again, an electrolyzer installation directly coupled to renewables to produce hydrogen for both heat and for transport. So yeah, we've got a number of projects that are coming on stream, really hopefully cool. in the next year or two. Sorry to interrupt you there, but just to play devil's advocate here a little bit then. So you're very proud that this brewery is making this huge investment and so forth, but we as public sector workers trying to perhaps encourage, or can something be said about the relationship between this investment and the work carried out by the public sector, or the innovation support system, or any other kinds of interventions that have been, I mean, did they get any help, or did they just do it all by themselves? Yeah, we've co-funded. I mean, the company working with Budweiser, for instance, is a company called Protium. They're London-based, but they have an engineering and R&D center in Wales, and we've worked with them and provided some funding for them to do feasibility studies, not only into this project, but also into the use of hydrogen in aerospace, and also sustainable aviation fuel, another production process that can leverage green hydrogen. So yeah, lots and lots of R&D activities, again, co-funded by us, where we see policy alignment. Yeah, that's really good, because it's complex, right? And you can't really point that we did A and then B happen and so forth. But I think that's why it's interesting to reflect on how it all goes together. Irina, the last question to you is, would you like to also say something smart about the relationship between these levels, or would you like to brag about even another great example of something cool that is happening in Scotland, as you wish? I would say that something cool that's happened is that we are using and moving green hydrogen in Scotland, and we are quite proud of that. There's a small island called Orkney, which was traditionally focused on fishing, then oil and gas, and they have one of the first demonstration hydrogen valleys. So they had a wind turbine that was producing excess electricity. It's been transformed into hydrogen, and it's shipped down to their main port, where it's being used to power their facilities, and in future it's going to fuel some of their ships as well. So it's a kind of whole value chain, and the island has really embraced it because it's focused high quality jobs in there. There's a European Marine Energy Center, and they're now experts in things like using hydrogen in shipping and aviation. So I think that the fact that you can kind of increase green high quality jobs in an island where people might move away is really good for us. Yeah, that sounds amazing. And I mean, the reason why we invited you is that because we have a sense that a lot of cool things are happening in your regions, and we would really like to encourage the people listening now to think a little bit about the examples that we have been hearing, and I think we should really reflect on how we could increase the collaboration with Wales and Scotland. That you're having a lot of, I think, to me at least, interesting both public interventions, interesting policy, and also interesting outcomes. So thank you so much for coming. I'm sorry we have to move on. Irina, you want to say something before we say goodbye?
No, thank you very much for inviting us. It was a pleasure to be here, and we look forward to learning from you and what you're doing as well. Next time. Thank you so much. Chris, thank you as well. Any last words before we leave you? Yeah, Thomas, we've been speaking on and off for a little while, and you have some details of some of these projects. We've discussed them in the past, so feel free to pass on those links and the pictures we haven't been able to share today to the people attending. So many thanks. Absolutely. Looking forward to future cooperation, and thank you for visiting us. Thank you. Ja. Thank you. Då ska vi se om vi har med våra regionala energistrateger, utvecklingsledare, vad vi nu heter i de olika regionerna. Har vi Marie, Mattias och Stefan med oss? 2 av 3 i alla fall. Ja, jag är med. Ja, Stefan också med här. Där, super, nu ser jag också. Hej Marie. Ja, jag är också med. Hej. Roligt att se er. Jag snor Thomas fråga här. Hur är era energinivåer idag? Jo, men här i Örebro är det bra. Och var det Irina som sa att för att vara en fredagsdag i december så är läget bra. Även om det kanske är lite för kallt för min del. Mm. Hur är det i Gävleborg? Det är lite snöigt och kallt. Vackert vinterväder skulle jag säga att det är. Härligt. Och här, ja, nu är vi visserligen i samma region här, men hur är det hemma hos dig, Mattias? Jo då, jag sitter ju hemma idag och utanför Falun. Det är väl ett par centimeter snö och lite kallt också, men det är som det ska vara, tycker jag. Fint. Ja, vi tänkte att vi skulle bygga det här samtalet, precis som vi ser här i bild, runt samma delar med målsättningar, vad vi gör och sen vad det har för effekt. Så jag tänker vi börjar med målsättningar. Hur ser det ut i Dalarna? Vad har Region Dalarna konstaterat för utmaningar i länet och vad finns det då för mål för att vi ska jobba med att lösa de här utmaningarna? Så jag ger ordet till dig, Mattias. Ja visst, ser vi på energi- och klimatstrategin så är det ju egentligen inga regionala mål i den liksom, utan man jobbar med 7 stycken färdplaner där det liksom tas fram mål. Så man kan säga att målen följer vi jobbar efter de nationella målen då. Sen är det lite intressant att det finns faktiskt ett mål här då för konsumenternas klimatpåverkan och så. Nationellt sett så följs det där upp, men det finns inga mål för det, men det har vi. Och då har vi sagt att det där ska vara under 1 ton per person och år där då. Och när man tittar på utmaningarna, ja visst finns det stora utmaningar i liksom elnät och hela elsystemet, överföring och vindkraften vill ju kunna ansluta till elnätet. Jag hade ju också en bild här. Se om vi kan plocka upp den, det kan vi göra. göra. Kan få in den. Vi se. Det kommer alldeles strax, perfekt. Ja, elbalansen i Dalarna här, hur det ser ut till vänster ser man ju då användning och produktion, hur det var liksom 2020 och hur det sen, man tror att det ska kunna utvecklas framåt till 2030 och 2045. Och där ser man ju att elen kommer öka, elanvändningen och elbehovet ökar väldigt mycket. Och främst då tänkta kommande datorhallar och industri, med batteritillverkare och så då. Så det är ju utmaningar och sen också få till produktionen då. Främst vinden då. En liten notis kan man titta på transporterna där, att de ligger kvar på en väldigt lika nivå även om vi kommer att ha fler elfordon, så det är bara en liten del, så själva den övergången är inte så stor utmaning. Det är väldigt intressant faktiskt att se. Och också väldigt tydligt när man ser vad då glappen är, eller man säger.
Hur ser det ut hos er andra i Örebro? Hur är finns det regionala mål där eller är det mer nationella? Och vad har ni sett för utmaningar? Vi har ju också en energi- och klimatplan och i den några mål är nog tagna från nationell nivå och sen så har vi nog också några som vi har sett från regionen. Det som sticker ut mest där kanske, eller som inte går, där man behöver göra en insats, solelsinstallationerna behöver öka ganska mycket för att vi ska nå de mål vi har sett det till 2030. Och tittar man på vad vi har för utmaningar då. Örebro, vi är ju ganska lyckligt lottade. Vi har Örebro-regionen. Vi har ganska bra tillgång på elkapacitetsläget är ganska bra, i alla fall för tillfället. Och varför nämner jag det som en utmaning då? Det är väl mestadels positivt. Men det är väl också så då kanske att eftersom problemen inte har uppstått hos kommuner, man har inte behövt säga nej till företagsetableringar och annat, så kanske man inte har samma incitament att jobba med de här frågorna förebyggande. Men jag tycker också att vi har fått ett mer intresse nu på sista året att jobba med de här frågorna. Annars skulle jag väl också vilja nämna något om vindkraft, men det är kanske något som många regioner brottas med. Jag hade hoppats lite på att när man skulle bryta ner den regionala vindkraftstrategin till kommunal nivå, att det hade blivit ett litet uppsving i kommunerna med att arbeta med de här. Men det arbetet pausades ju, eller avbröts här i våras. Jag nöjer mig med det. Det blir jätteintressant att se då den EU-förordningen som kommer och se dels hur den är utformad och hur de faktiskt kan få till det. För då vill man ha en mycket kortare tillståndsprocess helt enkelt. Och hur man kan få till det så att det faktiskt går att göra. Samtidigt som vi vet att det finns en backlog och hur ska man hantera det. Så att det är verkligen någonting vi behöver hålla ögonen på. Och jag insåg att jag hoppade rätt in i det här för jag är så van att jobba med er. Ni är ju bland mina närmsta kollegor, men det är såklart att publiken inte vet vilka ni är, bara för att jag gör det. Så att jag ska faktiskt presentera er också. Mattias Ahlstedt jobbar på energikontoret på Region Dalarna. Vill du lägga till en energieffektivisering? Ja. Och Maria Asplin på energikontoret som heter Ekocenter i Region Gävleborg. Inte bara energieffektivisering. Nej, energistrateg rent allmänt eller strateg med fokus på energifrågorna då. Ja, tack. Och Stefan. Det är fastighet... Nej, nu jag låter dig presentera själv vad du faktiskt jobbar med på energikontoret i Region Örebro län. Ja, fastighetssidan har jag kollegor som jobbar med. Men jag jobbar dels med energieffektivisering och då kanske framförallt ut mot industrin. Men sen en tid tillbaks så jobbar jag också med ett ansvar för energisystemet som helhet. Framförallt då med elkapacitetsfrågor. Tack, vad bra. Nu är alla med på vilka ni är. Ja, Marie, Gävleborg och utmaningar och mål. Det ser väl lite lika ut hos oss. Vi har ju i våra nya regionala utvecklingsstrategi fått in effektmål som styrker liksom energiproduktionen. Att vi ska ha en kapacitetsstark och fossilfri energiproduktion och en effektiv energianvändning. Så det står numera i våran RUS och där finns det också en prioritering kring att vi ska göra insatser som då bidrar till ökad självförsörjningsgrad av förnybara energikällor och energieffektivisering. Så det har vi lyckats få in där. Vi har såklart också en hel del utmaningar. Vi har ju inte haft problem med kapaciteten förrän nu egentligen och det har gått ganska fort. Vi har ganska många som knackar på dörren och vill etablera sig här. Men vi får börja tacka nej för att det finns inte tillräckligt med kapacitet helt enkelt. Och då ställer ju de här långa ledtiderna till det lite grann. Även om man nu bygger ut kraftnätet ganska mycket framöver här så är det inte så säkert att vi får ta del av det
För det finns ett litet moment 22 där kring huruvida, eftersom man inte får bygga elnät på spekulation, så kan vi liksom inte bara säga att ja, men vi vill ha så här mycket, för att det funkar inte, utan vi måste tydligt visa vad vi kommer att vilja etablera för någonting. Och etablerarna har inte tid att vänta så lång tid som det tar. Så att det är en stor utmaning för oss. Men också den här rätt låga acceptansen för utbyggnad av vindkraft till exempel är ju ett bekymmer. Vi har ganska goda förutsättningar för vindkraft här, men det är ett rejält motstånd till det. Precis. Men som EU kommer sätta munkablar på nu med hänvisning till det overriding public interest som det ska uttryckas då i förordningen. Vi får väl se hur det blir som sagt med det, men det är jättespännande. Jag har fått den äran att få ställa följdfråga till er faktiskt, och jag tänker lite grann på det här som Wales och Skottland faktiskt båda var inne på, som är lite intressant. De har mål om, alltså inte bara ökad energiproduktion regionalt och lokalt, utan de har mål om att den också ska vara lokalt och regionalt ägd. 70% av energiinfrastrukturen då ska vara lokalt eller regionalt ägd. Jag känner inte till att vi har några sådana mål, och det var ingenting ni nämnde, men vad tänker ni när ni hör det? Tycker ni att det låter jätteknäppt, eller kan ni förstå att det finns en poäng med det? Vem vill börja? Men det är väl intressant. Ja, det är ju Mattias, kör du. Ja, nej men visst, det är ju intressant att det finns ju en liten tradition här i Dalarna ändå att bygga egna vindkraftverk, kooperativt ägande och lite så från början. Och det finns ju en poäng i att ha lokalt ägande här med kanske skatteintäkter och arbetstillfällen och sånt. Så det är väl bra. Och kan det påverka acceptansen också, tänker du? Då? Alltså att, Ja, men absolut. Det är precis som någon sa där, att det tror jag att ser man ett vindkraftverk och vet att man kanske är delägare där och får både el och kanske någon krona för det, så är nog det på positiva sidan. Ja, men superintressant. Och jag tänkte, men jag vet inte om någon av er andra vill kommentera, men en annan aspekt i det här då, apropå de första två talarna med den så kallade energisäkerheten och beroendet av tredje part, som vi nu har blivit varse inte alltid är positivt. Skulle det kunna vara så att det finns en sån energisäkerhetspoäng också av att det är vi i någon sorts bred bemärkelse, lokalt kapital eller lokal offentlig sektor eller lokala invånare som äger elproduktionen eller energiproduktionen? Mattias eller Marie? Eller Stefan. Om jag kopplar tillbaks till föregående fråga, så tror jag också att men just att man skapar större acceptans. Men sen att attraktionskraften hos kommunerna kanske ökar, men då kanske inte framförallt kopplat till att det är lokalt ägt, utan att det är lokalt producerat, att kommunen kan erbjuda bra tillgång till effekt. Men då är det också då har vi märkt hos oss i Örebro att stora eller starka kommuner som törs och har ekonomiska resurser att satsa på infrastrukturen kring el i ett företagsområde och kan göra det på chans, eller vad man ska uttrycka sig. De är mycket mer attraktiva för företagen, medan lite kommuner som har det svårare ligger lite sämre till. Så det är någon form av rättvisefråga, och jag tänker att den här frågan går in där också. Intressant aspekt, verkligen. Intressant. Då kanske vi får se sådana mål framöver då i reviderade energistrategier. Ja, eftersom att ni i Gävleborg hade ett effektmål i strategi redan. Skriver in en klausul där bara. Jaha. Ja, jag tänkte också gå vidare till lite med vad som faktiskt görs då. Vad har vi för projekt eller åtgärder, insatser, samverkansformer? Alltså, det finns ju massa olika sätt som vi som offentlig sektor kan
bidra till att den här gröna omställningen faktiskt sker. Så jag tänker att Marie kan få börja. Ja, vi har ju bildat en samverkansplattform här hos oss och det gjorde vi för ett par år sedan drygt. Det var så att det började liksom poppa upp effektbrister runt om i landet och vi var inte i den situationen då, men vi såg problemen på andra ställen och vi såg att här behöver vi nog göra någonting för att liksom förebygga det här hos oss och vara liksom beredda när och om det kommer. Så vi samlade ett antal aktörer, dels de regionala aktörerna, Länsstyrelsen och Högskolan och oss själva, men även våra kommuner och framförallt näringslivssidan och samhällsplanerare. Och sen även liksom hela elnätsbranschen egentligen, både regionalnätsägare, lokalnätsägare men även Svenska kraftnät plockade vi in och även en hel del från elproduktionen och då är det framförallt vindkraftsbolagen som finns med. Och vi byggde en arena för att liksom, öka förståelsen för den här problematiken, öka kunskapen, samverka och sprida liksom den här informationen. Så det här har vi jobbat med i 2 år nu och nu står vi liksom inför den här kapacitetsbristen hos oss. Och då är det fantastiskt att ha den här arenan och liksom kunna bolla idéer och försöka hitta gemensamma lösningar. Så det har vi haft väldigt stor nytta av skulle jag säga. Och vi har ju tagit fram, tillsammans i den här arenan så har vi tagit fram en nulägesanalys för hur det ser ut i regionen och vad våra utmaningar är framöver. Och vi har även haft ett elkraftsseminarium som var väldigt välbesökt för att liksom öka kunskapen hos politiker och tjänstemän också kring det här. Superspännande. Finns det något liknande i Örebro eller det finns ju gott om andra sorts exempel också på vad vi har gjort? Vi har ingen namn på det här arbetet. Däremot så, dels vill jag nämna att hos oss att regionen prioriterar det här ganska mycket just för tillfället och avsätter extra pengar för det också. Och just nu så har vi sedan ett år tillbaks ett ERUF-projekt tillsammans med Energikontoret i Mälardalen och deras 3 regioner. Så där jobbar vi mycket med det som Marie nämnde nyss. Men också med att ut och försöka stötta kommuner mer konkret i energifrågor. Vi är också ut en hel del hos företag och jobbar bland annat med att det första vi gör när vi träffar dem är att försöka jobba med lastförflyttning, alltså att minska de här effekttopparna. Och vi har också mycket avstämningar och prat med både Svenska kraftnät, Energimarknadsinspektionen. Senare i eftermiddag så sitter vi i ett 7-öms sammanhang tillsammans med bland annat Gävleborg här då. Så det händer mycket. En förtydligande för publiken här. Öms är alltså östra Mellansverige. Ja. Så, vad blir det? Östergötland, Västmanland, Södermanland, Örebro. Gävleborg är med också. Och Gävleborg. Ja. Och Stockholm i det här sammanhanget. Det är lurigt. Det är till. Nu skulle jag bara förklara vad öms betydde. Ja, och öms 7 blir... Ja, precis. Så öms 7 är en utökad konstellation. Ja, ja. Utöver de 5 är 2 ytterligare med. Är det någon som är förvirrad här så får man bara googla lite. Precis, ÖMS. Det går bra. Ja, men goda exempel från Dalarna. Vad är det liksom, är det något extra spännande som händer just nu? Ja, eller vi har ju det här energiintelligent Dalarna. Samarbeta med olika intressenter inom energifrågan då. Och det har funnits i kanske 15 år. Och det är också där man har tagit fram den här energi- och klimatstrategin. Och i den så är det ju då 7 områden vi har fokuserat på. Och för alla de här områdena så kommer det då tas fram färdplaner. Så det har vi börjat med. Så det är ett arbete som pågår då. Och kopplat det liksom till de nationella färdplanerna. Sen jobbas det ju här på regionen med
att man ger stöd till företag och de här stöden får ju inte ge till något som då liksom krockar med de mål och det som står i energi- och klimatstrategin. Då. Innovations- och energiarbetet jobbar vi också mycket med och tillsammans så, ja, alla goda krafter får hjälpas åt här helt enkelt. Mm. Nej. Får jag den äran att ställa följdfrågan nu? Ja, absolut. Vad kul. Ja, men då tänkte jag lite grann på det här. Thomas Tangerås som vi hörde här före pausen. Han pratade om energikrisen och bra och mindre bra insatser för att möta den. och på den här bra sidan då så nämner han ju minskad energianvändning och ökad produktion. Och ni har ju berättat om att vi jobbar med det på olika sätt, men långsiktigt och kanske mer en strukturell omvandling. Men tycker ni att har regionen en roll att spela nu i den akuta energikrisen? Ska vi lägga om vårt arbete? Ska vi springa ut och börja göra andra saker helt plötsligt? Eller är det viktigt att vi sitter kvar i båten och jobbar långsiktigt med den strukturomvandlingen och de målen vi har satt framför oss? Vem vill börja? Jag kan börja. Jag svarar ja på båda dina frågor. Både och alltså, kan man göra jag det? Tror att, ja, jag tror det. Men framförallt så tror jag att frågor som rör elproduktion, elkapacitet, det är mycket lagändringar och förordningar på gång på många, som kommer från EU och sen som ska omsättas till nationell lagstiftning. Och där tror jag att vi som regioner har en roll att ta. Det är en hel del frågor som hamnar lite mitt emellan. Man vet vem ansvarar för olika saker. Är det en länsstyrelse? Är det ett elnätsbolag? Är det en kommun? Så där tror jag att vi har en roll som kommun att jobba med de frågorna. Mm. Tack, jättebra. Men som kommun sa du, men du menar som region, eller jobbar du på en kommun också? Eller menar du, förlåt? Nej, jag sitter på en region. Ja. Men de här frågorna som rör till exempel elkapacitet, nu kastar jag ur ett nytt ord här och begrepp, men okay. Nätutvecklingsplaner som elnätsbolagen ansvarar för. Där är det många frågor kring ansvar som vad som ligger på en kommun att ta fram eller vad som ligger på ett nätbolag eller en länsstyrelse. Och där tror jag att vi eller kanske som ligger på en region, men där har vi som region en roll att ta. Just det. Men det låter ju ändå lite mer långsiktigt i arbetet, liksom att jobba i de konstellationerna. Om jag säger så här då, en professor från Linköpings universitet ringer och säger nu vill jag få ut 1000 ex-jobbare imorgon som ska jobba som konsulter och de ska se till så att svenska industriföretag minskar sin energiförbrukning i vinter. Det är kris. De måste ut. Marie, kan du fixa pengar? Kan du fixa liksom en budget? Det behövs inte mycket. Vi behöver 10 miljoner. Då kommer vi få ut de här 1000 studenterna och vi kommer minska elförbrukningen radikalt. Ska vi fixa de pengarna? Alltså det kanske blir lite svårt, men jag tänker att vi får väl... jag tänker på de här ERF-pengarna som kommer nu också, att vi får försöka förvalta dem väl och även våra regionala medel. Och jag tänker att vi behöver ju satsa en hel del på framförallt energieffektivisering skulle jag säga, men även med arbetet kring elnätskapaciteten såklart. Men vi behöver ju också liksom avlasta nätet i det stora hela. Så att det finns ju jättemycket att göra här, både på kort och lång sikt såklart. Just det. Men den korta sikten, där kan vi inte hjälpa till att liksom bara gräva fram pengar så. Eller det är inte vårt uppdrag kanske. Jag tänker att det är lite svårt sådär direkt, men det är klart att det finns ju funktioner som vi kanske skulle kunna använda oss av. Jag menar, vi har ju stödfunktioner. Jag tänker på energi- och klimatrådgivning och lite annat som finns ändå så att man kan få stöd. Men få loss pengar bara sådär. Det finns lite företagsstöd hos oss att söka till exempel. Men det beror på hur snabbt du ska ha de här pengarna. Ja, nej, men det är nu liksom. Alltså, det är nu i vinter så industrierna kommer stänga ner om de inte minskar trycket på effekten här. Jaha, ja men det var väl den frågan då. Vi kanske måste gå vidare trots det är mycket kul här på insatser, men vi får väl gå vidare till effekter också. Ja,
Och då är det egentligen den frågan. Men, för det är ju där, det är alltid svårt. Det är ett stort system och vi liksom har en roll att spela och vi koordinerar, finansierar, samverkar. Men det vi gör, har ni några bra konkreta exempel på liksom att se att det här har vi gjort och det här har fått vad har det blivit för effekter? Det är inte... men det är ju en väldigt viktig fråga men väldigt svårt att sätta fingret på exakt. Det är alltid offentlig sektor. Är det någon som känner sig hågad att börja? Annars slänger jag ut ordet. Ja, men vad vi har gjort, vi har ju jobbat här under flera år med företag i olika projekt. Och det tycker jag har gett en hel del resultat. Liksom att företagen har minskat sin energianvändning och de jobbar med det. Så att, det är väl någonting i alla fall som jag kommer att tänka på. Absolut. Ja, men om jag tittar på... Det är svårt när det är så här. Ja, kör Marie. Ja. Nej, jag tänker också på våran Arena Elkraft som vi har byggt upp nu. Alltså vi har ju stora fördelar där att vi kan liksom samverka med alla de här aktörerna, att vi har den här helhetsbilden och att vi har möjligheten att liksom, utbilda. Och, för jag tror att det finns ett stort behov av kunskapshöjning i de här frågorna för att vi ska få det här på rätt väg. Liksom. Där ser jag att vi har kommit en bit på väg och fortsätter att jobba med det. Tack. Nu Stefan. Ja, nej men det är svårt att få några konkreta effekter så, men jag upplever att agendan på elkapacitetsfrågan har kommit upp lite mer på agendan i vår region sedan några år tillbaks. Och sen kanske regionen har en liten del i det i alla fall. Sen skrivs det ju väldigt mycket om det nu också. Sen skulle jag bara vilja en snabb koppling till det ni sa tidigare, vad man skulle kunna jobba mer med. Vi är duktiga på innovation, det finns innovationsstrategier. Vi jobbar en hel del mellan energiområdet och innovationsområdet, men där tror jag att vi skulle kunna bli ännu bättre. Vilken snygg övergång till din fråga. Ja, men precis. Vilken fråga tänkte du på nu då? Ja, nej men exakt. Ja, men för vi funderar lite grann på här. Liksom regionens strategiska roll då. Vi pratar till exempel mycket om vätgas nu i vår region. Vi ser en positiv utveckling på området. Det är många stora investeringar. Företagen investerar. Det finns kringeffekter. Vi kan köra bussar på vätgas till exempel och så. Jättekul. Men då är frågan liksom, i vilken utsträckning är det regionens roll att stärka upp den här positiva utvecklingen? Eller är det snarare så att vi har en roll att lyfta på helt andra stenar som inte alls har blivit lyfta? Hur ska vi väga det där att liksom stärka upp där det finns någon sorts momentum versus att kanske lyfta någonstans där det är helt oprövad mark? Vad tänker du om det, Mattias? Ja, men det är väl jättebra att stödja det som kommer upp. Det måste man göra, absolut. Och lyfta på lite olika stenar är ju lite spännande. Man kanske inte riktigt vet vad man hittar. Och är det något som, någon innovation sådär, något spännande som kommer upp, så kanske man stöder det jättemycket, men så inser man att det här kanske kom lite för tidigt eller vid fel tillfälle. För kommer man med något sånt nytt så måste det ske vid rätt tillfälle. Liksom. Det måste man matcha i så fall. Ja, men intressant ju. Nej, jag tänkte på det, Marie, när Thomas Tangerås fick frågan om vi är fel ute liksom, med vätgas. Jag bara liksom provocerade lite så. Då menar han att vätgas har en roll att fylla. Men det var ju kul att han till exempel då lyfte upp att han tyckte att ett mycket bättre sätt att laga energi är att pumpa upp vatten i en damm. Mycket lägre energiförlust då i den konverteringen mellan el till vätgas, ganska hög energiförlust, pumpa upp vatten i en damm, ganska låg energiförlust. Men vad jag vet så det finns ingen sån hydrogen eller hydroenergi valley i vår region. Är det någonting som vi skulle kunna titta på, tycker du? Ja, det kan vi väl alltid titta på. Alltså, jag tänker så här, vi måste titta under alla stenar här för att liksom lösa den här problematiken. Så absolut.
Och jag tänker att när det gäller vätgasen så har ju den så många olika liksom användningsområden egentligen. Så det gäller ju att hitta det som blir bäst att använda den till, tänker jag. Om det är för lagring eller om det är för att köra bilar på eller vad det nu ska vara för någonting. Och så här är det ju i hela det här energisystemet, att vi behöver alla energislag och vi behöver innovationer och vi behöver vårda det som redan fungerar. Liksom. Ja, men jätteintressant. Men tycker att vi lyckas med den balansen då? Eller är det så att vi blir lite glada när någonting går bra, så vill vi liksom hoppa på och sätta regionens logga på det där och säga att gud vad bra det går och så? Eller tycker att vi har en bra balans mellan att stötta det som ännu inte är framgångsrikt och att stötta det som är på gång så att säga och ändå finns? Ja, jag tycker att vi stöttar det som är på gång också. Det är klart att vi ska vara glada över de liksom framgångar vi har och liksom, det som funkar bra. Det ska vi absolut vara glada för. Men jag tänker, vi har ju vår högskola till exempel som forskar och sådär, där vi verkligen lyfter på stenar och det kommer upp nya innovationer både här och där. Så att, ja. Ja, men Jag tycker att det finns en balans. Absolut. det låter bra. Det låter tryggt. Det låter jättefint. Stefan, vad tänker du kring den här frågan då med att vara någon sorts radikal galning som slösar bort pengar på oprövade idéer jämfört att liksom understötta någonting som är på gång och verkar funka? Av sig självt. Ja. Nej, men återigen kanske någon kombination där. Dels har vi lite svårt, eller ja, det är ju mycket, vi ska inte ge oss in på, men det är mycket lagar och regler förknippade med olika typer av stöd, så det är inte helt enkelt att hantera. Men jag tror att vi skulle kunna att det finns någon form av lite glapp mellan, om man tänker sig företag som är ganska nya. Vi har bra universitet, vi har bra science park, men att hjälpa dem att få kontakt med företag. Alltså att testa sina idéer. Och då menar jag kanske ett ganska tidigt stadie. Annars har vi väl andra aktörer som kan gå in. Men just de företag som är befinner sig i tidigt stadie. Sen bara kopplat till det ni sa tidigare. Olika typer av lagring. Jag vet att det har förts diskussioner om lagring i gruvor upp hos oss. Eftersom vi bor i Bergslagen. Men det är inget jag vet om man har gått vidare med så. Okej, intressant. Vi ser här nu att tiden börjar ta slut. Tråkigt nog är ju Jan, eller kanske glädjande nog då just nu, att Jan är sjuk, så kan vi faktiskt hinna med en sista fråga här innan. För vi tycker att det är ändå Europaforum idag och vi vill försöka liksom lyfta blicken och så. Och jag tyckte det var extremt intressant med den här förordningen som Simon nämnde i sin presentation där tidigt i morse och som sen Thomas kommenterade på. Och jag har inte varit så väl insatt i det där, men jag har sett det liksom flimra förbi då. Jag har något sorts ansvar för att bevaka EU-politik liksom för regionens räkning och så. Men jag vet att Marie faktiskt, jag skickade inte ens den där till dig när jag såg att det var, så att det var någonting på gång med de här tillståndsprocesserna. Det var så krångligt liksom, det där har vi inte tid att sätta oss in i och så. Är det så att vi behöver bli mycket bättre på att följa den här europeiska nivån, eller kan vi nöja oss med liksom att få reda på det efter att det har hänt, så att säga, att den här nya tillståndsprocessregleringen ska jag säga, är på gång? Eller behöver vi helt enkelt bli bättre? Behöver vi veta det tidigare? Skulle du ha vetat det här igår, Marie? Hade det kunnat förändra ditt arbete i Arena Elkraft? Jag vet inte hur mycket det hade förändrats, men det är alltid bra att få veta saker i god tid så man hinner liksom förbereda sig och hinner liksom, tänka till lite hur man ska använda sig av det här. Såklart, det är som med allting. Ju tidigare desto bättre. Liksom. Så absolut. Jag tror absolut att vi kan bli bättre. Ja, det tror jag också. Men frågan är det värt det då? Skulle jag ha skickat det där mejlet till dig? Hade du öppnat det? Hade du Ja, öppnat det hade jag gjort såklart. Självklart. Det tror jag. Men det låter bra.
Vad säger du, Stefan? Vi ska bli bättre på att följa det. Ska vi också påverka? Eller ska vi bli bättre på att få den tidiga informationen bara? Nej, men det är klart vi ska vara med och påverka så gott vi kan. Och ja, men annars instämmer jag väl med Marie. Det är väl bra att få information så tidigt som möjligt så man kan vara med och påverka. Nu jobbar inte jag själv jättemycket med den typen av påverkansarbete så. Men det var ju intressant den omvända skuldbördan, eller hur man nu ska uttrycka det då, med kring vindkraft till exempel då. Att nu tog de upp Försvarsmakten, men finns det fler små aktörer som berörs som kommer få en arbetsbörda för att arbeta med det här? Det var en tanke som slog mig. Ja, men exakt. Och jag misstänker att det skulle kunna vara så att kommunernas tidigare roll i de här tillståndsprocesserna kanske kan påverkas av det här overriding public interest, då, det här över allt skuggande allmänna intresset. Mattias, kommer du nu skicka mejl till dina nätverk i Dalarna och säga hallå, nu har jag fått höra om en ny EU-reglering här som är på gång. Har ni hört talas om den? Ja, det kanske jag kommer göra så småningom i alla fall, när jag läst in mig lite mer på det och förstått vad det kan innebära först då. Men absolut, spännande, och jag vet inte riktigt vad man ska det behöver veta mer om. Liksom. Nej, men precis, det vill man veta mer om. Ja, exakt. Och det kan vara både bra och kanske lite sämre, jag vet inte riktigt. Nej, men exakt. För det är ju också då, andra intressen kan ju då kanske så att säga värderas ner i de här tillståndsprocesserna då. Kanske naturintresset eller den biologiska mångfalden, sådana saker då kanske får svårare att hävda sig mot produktionsintresset. Då är det ju tur att det här är mitt jobb också att bevaka. Precis. Så att, nu vet vi ju att det kommer ett beslut troligtvis innan jul här. Så då blir det mitt jobb att försöka sammanfatta det här lite och göra första utskicket till er. Sen tror jag att vi behöver ha fler diskussioner om det helt enkelt. Men det kommer komma mer information på Central Swedens hemsida. Och där har vi även en bevakningstjänst som jag vet att ni redan är uppsignade på. Men om det är någon i publiken så finns det på centralsweden.se. Så får man ut våra nyheter som kommer varje vecka. Och, det tackar vi för. Ja, det är bra. Jättebra. Ja, men annars är det egentligen tack för idag, tror jag. Det gick fort. Vi hade lite tekniskt strul, men vi har löst det ändå. Så säger jag tack till våra tekniker här som sitter här bredvid oss. Och tack till dig, Thomas. Väldigt kul att leda här med dig. Tack till dig, Ebba. Och förlåt att jag kanske skulle ställt den här sista frågan mer till dig här angående förordningen. Ja, nej, som du har det är väl jättebra att jag fick säga det själv, att det var mitt jobb. Precis. Nej, men det är ju kul att vi som nu håller till här i Sverige pratar om EU-förordningar som vi inte har någon aning om. Vi kommer ha en aning om dem. Ge oss tid bara. Jättebra. Toppen. Men då, jag vet inte, ska vi avsluta en minut i förväg eller ska vi låtsas vara Jan här och runda av lite? Nej, jag tänker att ni får 3 minuter till godo där i publiken. Tack så jättemycket för idag. Tack alla talare. Och på återhörande och återseende. Tack så mycket. Tackar.